läcker i Mäki. Trampar iväg. Och så lägger han in den! Och det är så smart! Utan läcker i Mäki. Och då är det 1-1. Och då är det ett effektivt Örebro. Ja, han har ett ruskigt skott. Men i det här läget så är det ju ett mål. Han gör av ren smartness.